Nu ska vi släppa pucken. Dags för kvartsfinal nummer 2 i mötet Luleå-Leksand. Mycket varmt välkommen till Coop Norrbotten Arena. Pucken är släppt. Ja, nu måste man hålla sina positioner. Mycket viktigt för Leksands del. Savolainen. Och så blir det 1-0. Här är Nieminen. Nu får passet med. Nej, då slarvas det. Då blir det möjlighet. Det här kommer ju 1-1. Här kommer. Skott utifrån. Plötsligt där trillar den in. Ja, det är inte så mycket att göra åt den. Ja, då kommer Tunnel Nissas istället. Och hon gör så där. Kolla på det där. Hon har inte haft någon chans att ta de där puckarna heller som hon har släppt förbi sig. Pirikoski avslutar som hon brukar göra, sedvanligt pang! Oj, Magwood, hon hittar in en lucka där! Vainikka, Tolos, nu måste vara fredag. Vem ska ställa sig som extra målvakt? Åh, Vainikka gör och punkterar till 5-2. Hon gör sitt fjärde slutspelsmål, va? Ja, det noterar vi. Hennes andra i den här matchen. Och Hirikoski bara väntar ut slutsignalen. Ni hör själva. Det ljudet här i arenan. Axel sträcker nävarna i skyn. Konstaterar jag fick släppa 2 puckar.